Vad är klacken där nere? Kom igen nu. Vilka är de guldfärgade? Bo IS heter han. Bo IS? Mm. Men det är inte Bo? Nej, Bo i Eskö, ett eget lag. Till avslutning riktigt. Gissar ni det? Det kommer ner. Thank you.
Nummer 4, Ivo Wills, Kajsa Levin, utöter ledningen till 2-0. Hon gjorde precis mål, din dotter. Min dotter precis mål. Starta sedan. Nej. Nej, inte jag. Jag fick press i och för det du leder på jobbet. Ja. Super. Thank you.
Medicinen funkar i alla fall. Mm. Blev det någon påtaglig skillnad eller? Ja, kommer få se det. Ja. Hoppas jag. Det är 12 minuter på matchen.